Ja, det var ju det här med dialekter och västmanländska och Västerås. Jag ser ju själv på filmer efteråt när jag pratar hur man brölar, låter illa. Och... Men det är sak samma. Jag var ute och cykla. Hade jag medvind. Ibland måste man ha med flytt. Och sen ska jag gå upp för trappen. Då tänkte jag strupplar i trappen så jag tar hissen istället. Och sen när jag kom upp. Då tog jag knäckemacka med smör och skinka. Jag hade tänkt ta ketchup, men ketchupen var slut. Och sen har jag funderat på det här med namnen. Heter det Skerike eller Skärk? Skärke heter det såklart. Irista, Irsta. Irsta heter det ju. Ja, men om man är ute och åker på två hjul, då har ju motvinden väldigt stor betydelse. Då får man huka sig ner, då går det bättre. Men det är väl som det är med språk och dialekter, det är viktigt att bevara dem.